anledningarna är många till varför man ska kompostera. Det är ju bland annat så har man ju, får man ju gratis tillgång till jordförbättringsmaterial och gödsel som är ypperlig kvalitet att ha till sin, både till trädgårdsland och till sina rabatter. Man slipper också all transport till återvinningsstationerna med sitt trädgårdsavfall. Och man kan reducera sophanteringen med hjälp av att kompostera sitt hushållsavfall. Framförallt så bör man tänka på vad det är man vill kompostera. När det gäller sitt trädgårdsavfall så räcker det med en vanlig trädgårdskompost. Fördelen med den är att den är billigare i inköp och utseendet varierar mycket mer. Det är en bra uppsamlingsplats till sitt trädgårdsavfall så att det ser snyggt och städat ut i sin egen trädgård. Men vill man då däremot istället kompostera sitt hushållsavfall så bör man ha en isolerad varm kompost. Fördelen med den är att det blir snabbare nedbrytningsprocess. Den håller igång året runt så man bör inte tänka på det när det börjar bli kallt ut att den stannar av. Den kostar däremot lite mer, men användningsområdena är då fler. En annan viktig sak att ta hänsyn till i sitt val av kompost är storleken på komposten. Framförallt om man tänker göra sig av med sitt hushållsavfall. Är man en familj med många barn så får man oftast mycket mer, betydligt mer avfall. Vilket gör att man bör välja en större kompost. Är man typ bara två personer så kan man välja en betydligt mindre kompost. Detta gör också att i en mindre kompost så har man lättare för att få igång en nedbrytningsprocess. Vilket tar lite längre tid i en större kompost. Så sätter man på ett lämpligt underlag som till exempel där det är jord eller gräs inunder. Detta för att underlätta att komposten dräneras och för att man, komposten kan få syre och andas tillsammans med jorden inunder. Därefter börjar man med att lägga på ett lager på 10-15 cm jord i botten på sin kompost. Därefter kan man börja fylla hushållskomposten med lämpligt hushållsavfall. Och vad man bör tänka på det är att varje gång man tömmer ner sitt avfall så bör man blanda runt det antingen med en grep eller med en lämplig luckringstav som finns att köpa till de flesta komposter. Och sen sköter den sig i princip själv. Vad man kan göra om den skulle råka bli lite för blöt och då börjar den lukta illa, då kan man använda sig av kompostströ som suger upp överbliven vätska. Och blir den för torr, vilket man märker på att man får myror som börjar trivas i komposten, så vattnar man den. Eller så lämnar man locket öppet ett tag och så kan man låta regnvatten komma ner i komposten. Sen när det gäller trädgårdskompost så är det samma där. Man ställer den på liknande underlag, antingen jord eller gräs. Där kan man också börja med att fylla lite jord i botten. Då man får gratis mikroorganismer som hjälper till att få igång processen. Sen är det jätteviktigt att man blandar både grönt trädgårdsavfall tillsammans med kvistar och grenar. Men de får absolut inte vara för stora utan man får gärna så för att klippa ner dem i mindre bitar. Och likadant där att man emellanåt blandar runt för att hålla igång och få in syre i komposten för att stimulera nedbrytningen.